Hej och välkommen till årets första video. Det är 2022 nu och det här är också den första av 2 eller eventuellt 3 delar där jag kommer att svara på de frågorna som ni ställde i kommentarsfältet i en tidigare video. Jag har delat upp frågorna lite grann och blandat dem så att de kommer inte komma i den ordningen som de ställdes. Utan jag kör på med första frågan nu helt enkelt. Den här frågan kommer från Electric Grand. Om det svaga bogvisiret och vattnet på bildäck var de enda orsakerna till katastrofen, skulle inte fartyg av denna typ ha förbjudits helt och hållet då? Hur är det möjligt att drive-through ropax-fartyg fortfarande tillverkas idag efter att Estonia påvisat fara med denna konstruktion? Eller är det så att ropax-fartyg egentligen är trygga, men det finns andra orsaker till att Estonia sjönk? Orsaker som är kända inom branschen men som man inte talar om. Ja, det är en intressant fråga. Om vi börjar med det här med vatten på bildäck och så vidare. Att rorofartyg som Estonia hade ett inbyggt fel, eller vad man nu ska kalla det för, det hade ju varit känt länge. Redan 1986 så kantrade ju Herald of Free Enterprise just på grund av vatten på bildäck. Så man kände helt klart till att vatten på bildäck på ett sånt här typ av fartyg inte är någonting bra. Och därför skulle man se till att vatten inte kom in på bildäck överhuvudtaget. Man kan väl säga att samma sak gällde bogvisir. Innan Estonia så hade det skett minst 14 incidenter med bogvisir. Till exempel så fick Diana 2 stora skador på sitt bogvisir året innan Estonia. Det var i januari 1993 när hon färdades över Östersjön i hård sjö. Och det man gjorde där var att man reparerade bogvisiret och det hände inte så mycket mer. Man kontrollerade inte andra fartyg med samma konstruktion utan man reparerade bogvisiret och så seglade man bara vidare. Så man kan väl säga att Estonias förlisning berodde delvis på ett systemfel. Man såg inte det här sambandet med flera havererade bogvisir som hade skett då innan Estonia. De rapporterades inte och ingen gjorde någon sammanställning heller. Och det gäller väl även det här med fria vätskeytor på stora öppna bildäck. Herald of Free Enterprise visade att det var väldigt farligt och reglerna skärptes efter den olyckan. Men de skärptes på det sättet att man skulle inte kunna lämna hamnen med bogporten öppen helt enkelt, så utan kravet blev att man skulle installera indikationslampor på bryggan som skulle visa då om bogporten var öppen eller stängd. Jag har för mig att man även pratade om att fartygs bildäck skulle delas in i vattentäta sektioner, men att det inte blev av. Eller det hände inte just då i alla fall. Och man ska komma ihåg att det här var ju ändå en hel bransch som man måste ändra synsättet inom. Och bygga om fartyg är ju ganska komplicerat och dyrt, så att det man fokuserade på då var att se till att vatten överhuvudtaget inte skulle kunna komma in på bildäck. Och fartygen idag byggs ju inte med bogvisir, en del byggs inte ens med en bogport med öppning för den överhuvudtaget. Utan vissa fartyg som byggs för att gå i hårdare sjö, de får sin öppning, eller en av öppningarna i alla fall, på sidan istället, så att fören inte har några öppningar alls, och det är ju betydligt säkrare. Då ska vi se, då går vi vidare. Fråga 4 kommer från Enros Hugge. Kan du berätta lite om vad man kan läsa för böcker om Estonia? Vilka böcker är de mest pålitliga, intressanta och läsvärda? Och hur lätta är de att få tag på? Bra fråga. Min favoritbok kan man väl säga är Katastrofkurs, Estonias väg mot undergång. Och en annan väldigt bra bok är Estonia, berättelser om en tragedi. Katastrofkurs är intressant tycker jag, eftersom den kom ut redan 1995 och den är skriven av 2 stycken journalister som är väldigt insatta. Och den skrevs alltså 2 år innan JAIC la fram sin haverirapport då i slutet av 1997. Och det jag gillar med den här boken, det är deras resonemang kring katastrofen och utredningarna, för de går även igenom delar av varvets utredning. Den andra boken, Estonia, berättelsen om en tragedi, är bra, för där får man verkligen läsa om den mänskliga delen av den här tragedin. Hur folk upplevde det som var ombord och så vidare. Och det är inte massa tekniska grejer utan det handlar om folks upplevelser. Och den här boken är ett jättebra komplement till polisförhören som i vissa fall kan vara väldigt, väldigt korta. Och polisförhören finns ju på GGEs hemsida som jag har sagt i mina videor tidigare, så det finns ju alltid en länk här under så du kan gå in och läsa dem. Och de här båda böckerna finns då och då på bokbörsen.se. Det var länge sedan jag såg Katastrofkurs där faktiskt, men Estonia, berättelsen om en tragedi, brukar finnas där lite då och då. Då tar vi nästa fråga. Nästa fråga kommer från Erik Åsenlund. Hej! Tack för att du delar med dig om Estonia. Min fråga är, hur många i besättningen överlevde och vad hade de för uppgifter på båten? Önskar en god jul. Tack för frågan, och jag får väl säga god fortsättning eftersom det redan har varit jul och även nyår när jag lägger upp den här videon. Totalt överlevde 43 stycken ur besättningen och de var ju 186 totalt ombord då enligt de officiella siffrorna. Och det var 31 stycken män som överlevde och 12 stycken kvinnor. Det var allt från butiksbiträden till matroser och annat.
Så såg det ut då när det gällde besättningen och de som överlevde ur besättningen. Vi hoppar vidare och går in på felsmaksfrågor. Jag tar de som är nya kan man säga då. Så den första är då, varför tog det så lång tid innan Estonia började kalla på hjälp? Vad höll de på med under de 20 minuterna som gick mellan slagsidan 01.02 och det första nödropet 01.22? Ja, så här, det är ju omöjligt att veta vad som hände på bryggan, men man kan ju ha olika teorier om det. Min teori är att man helt enkelt trodde att man skulle kunna ordna upp situationen. Enligt Troy så samtalade han med bryggan om att pumpa babors ballasttank full, men det går inte eftersom den redan är full. Den fyllde man ju på redan i Tallinn innan man åkte eftersom man hade lastat snett, så att fartyget hade ju redan en slagsida och det kompenserar man nu då genom att fylla babors ballasttank. Men man pratar även om att pumpa färskvatten över bord för att häva slagsidan, men det funkar inte heller på grund av strömbortfall eller något i den stilen. Så jag tror att man helt enkelt försökte lösa problemet med slagsidan. Kanske insåg man inte hur allvarligt läget var. Det finns till exempel ingenting som tyder på att man visste att visiret var borta. Och under tiden man jobbar med de här sakerna då så ökar ju slagsidan hela tiden. Och plötsligt så tror jag att man insåg hur allvarlig situationen var. Och då skickar man ut sitt nödrop. Det är så jag tror att det har gått till helt enkelt. Och varför verkar det som att Estonia inte kunde höra de andra fartygens svar i början av nödropet? Det är ju samma sak där, det är ju ingen som vet. Men eftersom det är tredje styrman som tar över från andra styrman så kan orsaken kanske ha varit att andra styrman helt enkelt inte var kapabel att prata eller uppfatta vad som hände. Han var helt enkelt i chock. Man ska ju komma ihåg den situation de befann sig i. Bryggan är 24 meter lång och fartyget hade ju en slagsida på 30-50 grader när man skickade nödropet, så det är ju väldigt kraftig slagsida. Det går ju inte att stå upp. Och vi vet ju att flera har vittnat om att folk blev apatiska och inte rörde sig alls där de befann sig inuti fartyget. Och kanske var det något liknande som drabbade andra styrman. Och det är därför han helt enkelt inte svarar eller verkar höra då när Silja Europa och Mariella tar kontakt. Ja, då går vi vidare. Nästa fråga kommer från Fisker88. Hej, vi vet idag att svenska spioner var djupt inblandade i att montera ner gamla sovjetiska militära prylar för att sedan lasta det ombord på Estonia och skeppa stöldgodset vidare genom Sverige till okända destinationer. Tycker du att den svenska underrättelsetjänsten och överbefälhavaren har använt lyckligt ovetande passagerare som mänskliga sköldar? God jul. God jul själv, eller jag får väl säga god fortsättning eftersom det är ett nytt år nu när det här läggs ut. Men det här med mänskliga sköldar, jag vet inte. Jag tycker det är ett ganska starkt uttryck i det här sammanhanget. Jag tror till exempel inte situationen var till exempel att någon ställer sig frågan hur ska vi få hem det här topphemliga militära materialet och någon svarar att jo, men vi fraktade det på ett passagerarfartyg, då är det ingen som kommer att attackera det. Jag tror inte att det var så det gick till. Estonia var ju den naturliga vägen från Tallinn till Stockholm eftersom det inte går att köra bil. Eller det går väl att köra bil hela vägen runt, men det är ju en väldigt, väldigt lång omväg. Så det blev ju naturligt att man tog det man skulle ha då från Tallinn till Stockholm med Estonia då. I podden Fredagsintervjun så pratar man om att man fraktade material med färjorna från Tallinn eftersom det just var den naturliga vägen. Jag tycker man ska lyssna på den intervjun, den är väldigt intressant. Där pratar man faktiskt om de här med de militära transporterna och så vidare. De som pratar där är bra insatta i just det här med de militära transporterna. Men jag tror inte man transporterade någonting på Estonia just för att det var ett passagerarfartyg och man tänkte att ingen kommer att attackera ett passagerarfartyg. Det tror jag inte. Det var alla svaren på den här omgångens frågor. Som jag sa tidigare kommer det att dyka upp flera delar med svar på frågorna. Men hoppas att du tyckte att det var intressant och att jag lyckades svara på frågorna någorlunda bra i alla fall. Det är inte lätt att svara på frågor om Estonia på ett kort sätt utan svaren brukar ofta bli väldigt långa. Men jag hoppas att du tyckte att det var intressant i alla fall. Du får ha det så gott. Lämna en tumme upp om du tyckte att det var en intressant video. Så hörs vi i nästa Q&A-video där jag kommer svara på flera frågor. Ha det så gott. Hej då!